Riks FM Stora Julklapps Memory. Nu har vi laddat Riks FM Stora Julklapps Memory med fina julklappar för hundratusentals kronor. Bakom luckorna har vi skönhetsprodukter, sportkläder, skor och väskor. Ja, till och med en hel klädgarderob fylld med kläder. Du har chansen att ta hem en av tomtens säckar. Och du får allt. Kan det stämma? Alla klapparna i Riks FM Stora Julklapps Memory. Vilket decembermys vi ska ha tillsammans på Riks FM. Hela vägen fram till jul. Riks FM Stora Julklapps Memory.